Så här uttalar man länderna i Sydamerika. Sydamerika. Så jag börjar här nere. Chile Chile. Argentina Argentina. Uruguay. Uruguay Paraguay Paraguay Bolivia Bolivia Här har vi Brasilien. Brasilien Här har vi Peru. Peru Ecuador, Ecuador, Colombia, Colombia, Venezuela, Venezuela, Guyana, Guyana, Surinam. Surinam och franska Guyana. Franska Guyana. Och kontinenten eller världsdelen heter Sydamerika. Sydamerika.